Hej och välkomna till instruktionsfilmen inför Wikimedia Sveriges årsmöte. Vi kommer använda videokonferenstjänsten Zoom och det här är en introduktion till hur du använder det. Du kommer få ett mejl med länken till konferensen tillsammans med ett mötes-ID och ett lösenord som du kan använda för att ansluta till videokonferensen. När du klickar på länken kommer du mötas av den här sidan om du har laddat ner Zoom-klienten redan. Om du inte har gjort det kan du gå till zoom.us och ladda ner den. Annars kommer du kunna starta den även från den här sidan. Du kan välja att ansluta till konferensen genom din webbläsare. I så fall klickar du på avbryt och sen här nere. Det kan vara bättre ur integritetssynpunkt, men det innebär också att du inte kommer kunna använda den lite mer avancerade röstningsfunktionen i mötet som vi eventuellt kommer att använda. Därför föreslår vi att du använder klienten istället. Då klickar du på öppna. Du kan behöva ange ditt namn, ditt fullständiga namn, framförallt om du inte har använt Zoom tidigare. Använd då som sagt det namn du har i medlemsregistret och inte till exempel ditt Wikipedia-alias för att vi ska kunna stämma av det mot medlemsregistret. När du klickar så kommer det se ut ungefär så här. Och du kommer behöva vänta på att bli insläppt i årsmötet. Du kommer att mötas av den här bilden ungefär när du väl släpps in i mötet. Då kan du välja att gå med tillsammans med ditt datorljud. Då klickar du ner i hörnet. Det är också där du stänger av och sätter på ljudet under mötet. Tänk på att hela tiden ha mikrofonen avstängd så länge du inte pratar. Det är också här du sätter igång videon. Då kommer man kunna se dig. Om du har lite dålig internetuppkoppling så kan det vara bra att inte ha videon igång. Men annars är det väldigt trevligt att ha det. Här kommer du se den som leder mötet och den som pratar. Men om du vill se alla deltagare klickar du här uppe till höger. Det finns också några andra funktioner som är bra att ha koll på. Klicka på Participants. Då får du upp en lista med alla som är med i mötet. Det är också här du begär ordet genom att trycka på Raise Hand och rösta i acklamationer, alltså när du ska svara ja eller nej. Då klickar du på ja eller på nej. Du kan också klicka ur genom att klicka på samma knapp igen. Den andra funktionen som finns är chatten. Den klickar du också upp där nere. Här ser du att du nu chattar till alla som är med i mötet. Den här chatten ska bara användas när du ställer en ordningsfråga eller vill lägga ett inlägg eller ett yrkande till mötet. Alltså, vi för inga diskussioner via chatten. Du kan också chatta med enskilda andra användare. Tänk i så fall på att den här chatthistoriken kommer att kunna läsas av administratören på mötet eftersom vi sparar ner chatten för att hjälpa till med vårt protokoll. Det här är ungefär de instruktioner du kommer att behöva inför mötet. Du kommer också få en presentation så att du kan följa med i årsmötet hela tiden. Hoppas att det här har svarat på dina frågor. Om du har några frågor eller funderingar så mejla gärna på info@wikimedia.se eller leta upp mig, Josefin, eller min kollega Erik på vår föreningswiki. I så fall kan vi hjälpa dig att svara på alla frågor inför mötet. Vi ses på något av testmötena eller på årsmötet den 25. Hej då!